Så får jeg si en affär, vær velkommen, hjertelig velkommen til sendingsene Hjertemål. Og verste i disse sendingsene, det Daniel Adol Jakobsen, og gestet kommer Paul Ferre. God dag, Paul, og velkommen til sendingsene. Ja, takk for det. Hva ligger du inn i hjertet det? Nei, det det som vi begynner i sørst. Hjertemål, og det liksom sikna meg i kjøkkenen, det sier det som ferner. At det så ikke nesten alle stedene hjertemål gått vi og de leser i brøvene. Ja. Så det lyser bort i ord, altså. Og særlig at jeg vet også om at vilje gods ta gaua, og ta domlige og ta folkkamna, som det stender om brøvntale var. Og særlig Peter hadde mostet det veldig vel. Så han fer inn i lojengar, han fer inn i motgang, han fer inn i at være hoa, for kristnerskuld. Og at ta en stand av røntene, du må minnes til hjertemålet, så godt. Det er hjertemål gods og Jesu heime, som skal nå en hjørstning av mennesken. Ikke endelig så intelligenter og tale til mennesker som at du kan smøre en hine, men at mestre hjerteleg. Og jeg minnes først for effekt av skosmål. Og en person som sier vi med, det var nett som en absolutt sen, at alt kan ikke takke fra det her. At det var gode mennesker. Akkurat, ja. Og jeg har omgang glemt om det. Ikke tog jeg at jeg fer med halta med veran, men har det vært så godt? Ja. Skjønner du? Ja, nettopp. Vært det så godt, at. Og tog jeg alltid ta i hos om Peter, og han skriver at han at Aliante var kommet, at han som Jesus sier, at han kattlet dør, og han og med det atlandet, vet du, men han fikk ikke fullført disse atlandene her, før en Alianten var kommet. Jeg vet ikke begge hvor i lærersveien. Ja. Og ta løse bort evangelien om de leser, hvordan spent Jesus være på at øyne det, så får jeg arbeide den øtlen. Ta ikke mer her, altså vi som liker noe, men ta ver i hjersten noen, så øtlen tar en som trykk var med. Ja. Han sier jo at jeg tykker til gagn at jeg ferdig. Ja. Ja, han sier det. Ja, du ferdig ikke, så kommer hele andre ikke, men ferdig. Nei, så kommer han ikke. Så kommer han til det. Ja. Og man kan nesten si at man har det tås på enda måten, at det var eisende Jesus til gagn, at hele andre kom. Självande, alltså. Ta den ur ett lov. Ta lov han levde i likamon. Som var lykt akkara. Ta var lov som han levde vägna okkom. Alltså, enda malet var människan. Vi tog enda urslite att han døde för center hamsens. Alltså, öll. Og ta han som var deier, så leser jeg til brøven om til at vi som deg var sint og misbrutt. Vi livangjørt i hånd. Altså vi røst opp ved hånd. Han døde for sint råkere, og han gjør det livande, akkurat til rettvis. Og tror det størst uttrykk. Og vit altså, og i hånden, livande. Ja. Altså han gjør det seg til ett vi okkom. Ja, til ett, fullkomlig til ett. Ja, og hever gjørst okkom til ett. Til ett vi ser. Så, ja, det er kjølsamme. Det er kjølsamme, ja. Og så tann jeg tror ikke kalle det behagelig appellen eller et eller annet. Men tann tilskundan og hjärsta hansara. Og hjärsta mal i hansara. Jeg fakna suttja at vi hans hjertemål. Ja. Så det er ujokken, ikke sant? Det. Og det er suttja også når jeg leser Peter, og jeg vil særlig og i morgen, og dvalt vi etter her,
Petsbrev, 4 Petsbrev 4, där han säger att det här att eftersom vers 12, eftersom ein och kvar finns ju nej gav, tjänar således kvar öron vi henne, som gaver husaldarar i markvalden nej gods. Nu ser han inte tjänar mer. Och Johannes han Malberg så således, hur kunne vi se at vi elsker god, som vi ikke skjøtter, da vi ikke elsker okkara brøver, okkara syskjen som vi skjøtter. Ja. Og her kommer altså inn Peter inn ved en ærere variasjon, at vi skulle, ettersom vi da finner nøyk av, altså fra hånden, tjene såløys hver øren, vi henne, altså nøyk av, som gav husaldarar i markvalden nøykos. Og tar løsningar som kommer attana, og anker som åren, til dømes vers 9, være gestabløy kvart vi anna, og så heter det, 8 månskast. Ja. Det er sjaltan. Det har vi oppdaget her, at anker øyla bløyer, og ikke vi med, men vi anker som kanskje vi menneskelige taler ikke helt være verdt til at blodene har fikk. Ja, så at han har høyre, at hjertet var ikke vi. Ja. Det er helt sære, da. Så hver trønt jo mer til Kristi hjertet, enn de som vi menneskelige taler, døma eller råkna for det ikke er at være verdt å få det som vi gjør dem. Ta vi ikke i Kristus. Nei. Ta tjena vi ikke som gaur hushaldare i markvalden nøykos. Etla som etter verset som bant åren, vers 6, og i samme kapittel i 4 Petsbrev, og heve fram om alt brennande kærløyka kvart til anna, tog kærløyken fjaller fjallsinta. Så det var vi inne av problemen som vi alltid heva, at vi råkna etter det menneskelige. Ja, det er kærløyken, tannkærløyken, det er hjertet fjaller sintina. Og det er noe som det er så dyra verst, at det kan skje fra det. Jeg sa at sette meg i kjørskvalget da jeg kom når som det jeg vil gjøre for veien. Og jeg sa til en tjon, og de pratet av sammen, og jeg sa til at konan kjente meg, og så til en dag fra ferien, så sier vi Jeseberg, om det bor i Sore, ja, hun var fra Kvalpa, og han var fra Vai. Jeg sier, begge Kvalpa var her vi viser nek, og hele tiden i Sore, om ikke alle bygdene er så nek. Og så sier hun, ja, granne tjokk om Vauro. Og Jeseberg som var det her, bor for Klaksvik, og hon var i Kvalpa, og han var i Klaksvik. Men så flyttet de til Kvalpa, og bo bort vi. Jeg ser kvinnorna. Og så sier hun hva det var, og så var så nærmt han mot hjertet, virkelig. Altså at hvordan vel hun lagt mest til det. Derfor er jeg her, og vi ikke Hesberg. Og til lagt jokken så innerlige samtale vi hvert annet. Og til alle stedene er mennesker løyta etter tøymon som øyer tannkærløykan og i fjellet tar det sint. Akkurat. Så det mest kjent. Om det var tåsa, så sier han, ikke bare snilt oppvoksa, men det var tala ut fra hjertan, så god. Ja. Ja. Jeg kom tanke om et vers med at du sitter til oss her, og det er det her i Efesos kapittel 2, og vers 12. Ja. Han sier, «Tøy vid smui hansara, skapt ui Kristi Jesus til gåversk, som god framan undan hev lagt til reier, at vi skulle live ut heimon. Og det har tala til mine på hendamaten som om at vi er Guds instrument. Og han ønsker å slippe å spille sine toner og på et instrument. Og det er bare de verk som han selv har lagt framan undan, og som ganger ut fra og bottna ui sånn her fullkomna kærleggene som han hever til mennesker. Og det som han så visste vi at han gav sånn
upp fyra okkara synder. Ja. Alltså okkara missbrott. Allt det att det önta, allt det svanse som vi har samlat upp jag löve och som ja, allt det gav han sån som fyra och i kärleka. Och till att han kärleken, han inte att släppa uttrycka och i jag nokon. Så tog alltså hjärtamål till Guds mål. Ja, det är Guds mål. Ja. Och det också om att det som predikaren säger att ja, kvar värvik och så mänkan har vittlist han. Ja. Kvar värvik. Och i nekvån föron vi inte värvik att vi vittlast. Att vi blindast han. Ja. Att vi som vi vittlast är nog. Och halta kanske att hatta vi är näka. Och så var det inte. Nej. Så Jag må lyckas säga det här. Så. Vi nevnte senast aldrig at ett människa brunner Anna. ja, nettopp, til røyspretkar. Og jeg minns til Løyv jeg kom sammen. Ja, Så kom jeg ved min bakgrund. Og det var rett og slett kjøtt opp det til at det faktisk kollidere i midtlene. ja, Og jeg måtte bare avsanne til at jeg var skeiver. Ja. Men det kom forhånd. ja, Og fikk så rette inn på at ja, nettopp. Og jeg tykker det er så løsning at vi mennesker er bryner hver annan, altså. Vi at det har stått sammen sinter, men ja, så kunne det eisne komme at kjenne sannleggen om hver annan, og spesielt om seg selv. ja. Ja. Altså, og til helt nøyet at gavtaka til at vi er joins. Ja, nettopp, ja. Men jeg minnes til at vi er åkt, altså. Og han som gjør det til åkt, det er som tryggvande, et eller annet som sysknjæren, og som tjon. Til den samme herren. Til den samme. Skjønner? Ja. Så han visar på han nøyde okkara tjonale som han har mynt på seg sjálvan, som brukkamren tja brorene som samkommande et eller annet som tryggva Jesus. Ja. Og at det så omedelig innslitt at ofta så hvis vi løyma som menn som hatt tjakra konen at liv og kærløyka i tøymen så sakna det bästa av ödlom som finns det løyven og til å elska sin mann. Ja. Det vet jeg ikke. Det er uilagt. Jo. Akkurat som det er uilagt okkom at vi øyn som elskar okkom møyden, at mennesker kan elska. Ja. Og hvis vi glemmer det her, så vittlas vi hver Värvik og som en kan ha vittlas. Mm. Ja, ja, nettopp, ja. Det er det som bare henter da. Ja. Ja. Og du nevnte at det her, så sier Peter og Jesus sammanhengja, og i vers 13 her i 4. kapitlet, at talar onkor, så talar han som år gods. Og hever onkor tjänaston, så tjänar han eftersom god djever honom kraft till det. Och så säger han, så god kan vara arvet i ötlån vi Jesus Kristus som öjer dörd och mat och i allt och att det är amen. Och att detta, alltså, du läser till tecknarna från Peter, eller till tecknarna från Johannes, eller Paulus, och så kommer en annan in i myndena, att det är en sorts familje och i bådskapen att du blir pura veck och i tog. Det är ett liv. Ja. Och i tar mynte här, och jag länder han till ången att han skriver vi ägnar intresse. Att skriva vi tog ahova som han som bor i tajmon hever för hin önstak. Ja. Och inte till att Paulus han var så och så ett Peter var öliga ostabiler och ett Johannes är otroligt att fick för så vid måste det mål. Nej, inte mål. Nej. Alltså det som är alltid är så störst. Ja, alltså jag tycker att det är Paul det går för att huxa om. Ja. Ta vi huxa om Guds kärlek i mot rockon. Jag huxa tankan, ta istället i för en människa.
som är ganska naturliga människor som de har senast ästna. Ja. Har ganska inte allt för positiva tankar. Ja. Men ta att minnas till att han ser med Herre som älskar mig med en fullkomlig kärleka. Ja. Han älskar ästna vidkommande person vi samma fullkomna kärleka. Akkurat, ja. Akkurat det. Och så är det här som kommer fram i ändan av 4 kapitel. Och det är näka, jag ber Herren om vi inte måste uppleva. Ta jag från första tog i 20 år någon Jordan Grott att Herren vill till mig löve. Och så ber jag Herren vi inte komma ut i rönter eller fröstingar eller spott och ha som inte tålt. Det var för det första som jag igen som ingen helt är värd. Och för det andra var det öjliga sarst. Alltså öjliga sarst. Och det än. Men ta nu upplever detta att jag vill bära spottaver och sagt att som nu i morgon läser jag om mig själva att det väljer bara att gå av borsor för att syna att han godren som tycker vi är det bästa som finns. Ja? Det döms. Ja? Och så tänkte jag på att lärarna så gärna har en begynt att arbeta med mig. Och så har jag människor som arbetar med mig vägna sig och fink och augustnai ta underfotla i löven och att tala till mot hjärta. Alltså, jag är en äggslik. Som inte är långt här, det är färden har flera. Men så är det de som är här. Ja. Och som du nämnde ju Jan, konan satt här, konan som är. För Jesan var det omärkt för att det ska vara att han rattar med av än min äkna kona. Akkurat, ja. Det finner jag inte. Nej. Så hon tår att säga att det som hvis en annan har sagt det, så blir det ordentligt alltså. Förnärmare, som det ser förut in. Alltså. Så, ja. Men jag vet att det var något så fin och hjärtaläg hon gör det. Hon vill inte att det ska misslyckas. Alltså. Nej, nettopp. Ute med de andra. Ja. Vi må nog galas, ja. Ja. Och jag har alltid haft det så verkligt att jag vill läsa det här. Och som jag också använt jag en ära syster i morgon som granns om detta samma. Jag säger ikke Jesus til at vi har noen heva til trångt, sier vi han har skrivet til han. Så hvor færre fordjupa seg og tog for at andre sier om akkom, der vi vet at alt det som de sier stender i bøyklene. Åren, nekker akkom vi her, tog nevnte at det var Jefsbrand 2.2, små i hansere, skapte Jesus, Kristi Jesus til gåversk, som gått fram og omtannlagte røyere, vi skulle leve til. Og nettopp hatta over øylene og allåpe. Nettopp hatta at han nekar heva fram av noen han sagt. Hvordan det skal være det vi tar og mer. Og som om til hente ta og det bare sagt. Men så eksakt det til sannløyken som hever sagt det. Det sannløyken som sagt det. Og ta to hever vi god å gjøre, så hever du god ikke mennesker, så han skulle løye. Så til han kunne ha sagt noe, og det ikke var så. Det tann god vi tar vi å gjøre. Ja. Det er. Det handler mynden av god, og du må så ånke at du sier her med meg, det er ikke ånke blir fornærmet som om det er teta konkretiv. Nei, det er metagånger som bygger vi ut her. Så tror han ikke blir sarstere at om du er kattlet over en dag, eller du er kattlet over ditt og da. Så han spass. Til akkurat det. Jeg husker sysne silder om Samuel. Ja. Da han ble så fornærmet til at folk ikke vil ha kong. Ja. Da sier Herre vi han at det er ikke tetevreka. Nei. Men til metevreka. Ja. Og han lærte deg. Ja. Han lærte deg slippe at nettopp, ja. Uittog, ja. Samuel, han ville stekke det, men god så nei, jeg lærte deg. Altså, utroligt, det er så etter gammelt at det er. Og Herren skal ta og kunne sagt av Samuel. For at, vi som var til,
Han var rävligt skuffad av sin inte kunde brukas då. Ja. Till tjänas för herrarna. Men god men till han verkligen. Ja. Och så fortsätter han ut i samma. Och säger han här till jag ska understryka enten och kommer ner och räna tecken. Och i vers 12 som det var något ontalet och i hämtet tecken. Men smärtligt är att läsa sånt vers. Ta det aktuellt ut en löjve. Ha? Ja. Och fråga ut det. Ja. Nej. Tess mer låtit här och i löjen kring Kristus här. Tess mer skulle tid gleda tecken. Så tid øysene kom og gledast og feknast og i åpenbering dårdar hans her. Og ved at ditt hoa for navn Kristus her, ditt sjæl. Ante dårdarinnar og Guds kviler i tekken. Også det til. At ta du først inn i ljøse vi tog som vi løyingen noen, eller vi trangte noen, eller vi tog som tog kjenner til ometande eimoktan av som är människa alltså. Ja. Så först de också att oss lite. Och i ljusen. Allt som händer. Ja. Det är akkurat det. Alltså i allt det är så otroligt gott. Det så säger han vers 14. Vi har tid ha för en annan kristna det är själ antingen och Guds kvill vi tycker som läs. Men så säger han Anken av tikkum alluja som mandrapar, tjauur, ilgjera meavur, etla som tann og legger seg ut og i vidskifter annar. Her stekka jeg. Kan han se man bera det? Det er mandrapar. Det er ikke at sinter mer av skiltet at jeg legger meg ut i vidskifter til øren. Men her vil det framsett som om sint er sint. Ja. Og tror han svitt at gjøre. Du måste omkant og lägga en människa för det att om och i tog är det som är motsagt som du säger. Nej, det är akkurat det här alltså att ut till naturliga människan Jokum så ligger en öjligt trångt efter att släppa styra öron. Ja, akkurat. Efter sådana som vi inte och är van vid att det skulle vara. Och jag tycker det är så ligger att han för alla sig här rasismen som är fram i det. Ja. Och så börjar bli mer och mer kännlig alltså. Ja. Och alltså rasismen har vi inte bara vi hur lite att göra. Nej. Det har alltså vi alltså hur vi det och en och jag var en flocka i här och här politiskt och nationellt och så vidare ja. Ja. Men det är så helt avmätliga stora antydning att vi det lyckas ju allt. Och det klarar det själv och det är naturligt att det klarar inte att tackla det att jag släpper bestämma i hur annars ska vara. Men vi lär oss av filsen att alla naturliga människor lär oss inte vid tøyene att jag må lära att göra med men det är inte samma som tar nutja människor tar nutja skapning som det tar sig om sina som bor i jockorna. Ja. Det tar nutja löve och det är som god kännes vi. Ja. Och det är det enda som verkligen kan hjälpa oss. Ja, passa. Ja. Ta det äkta ja löve ja. Och vi känner det för så att är själva i jockorna. Vi vet det själva när vi vet. Ja. Faktiskt stracka i och äkna så. Ja. Människa. Man att alltså vi ser att här kom i med ta. Alltså så alltså är kuvent. Ja. och tog tala det så näck om att gå där. Ja. Ja. Alltså han var ju med lika näck ta som man det. Ja. Nämligen. Så att och ända Guds kärlek ut helt och görs några vi har lärt att skriva något ner. Ja. Ta lika näck. Men vi skiftar nu och boningen och förlagen för det är att kunna täcka det som kom. Han via det självor. Och här är det i så sätt här. Bönen, andansbön, hon är alltid aktuell. Alltså hon kommer alltid in i det som i det tarvar här. Det anten be för det här så får inte kunna sägas. Och han alltså som anten det tasmar så han rannsakar görstene och han vet hur tror han antan ser som ut där. Tog jag vill jag gå spira han för det han höjde. Och han är alltid up to date alltså alltid och i tror vi att ska hämta det och vi tar hjälp ska få
att kunna hålla fram outdalter gode, älskande människorna, lika mycket som jag Jesus om det var Judas, det var han som la hans bröst, bara fick lika av det. Men också om ändamålet har hört då in i här, inte tog tar vilt det äntligen. Men den kraften som drar ut var så stark, hans vill inte svär ersan än Jesus. Akkurat. Och Judas frostast av 30 silverpengar. Jag svårt Jesus. Alltså det är otroligt djupfäst i mitten här bara personerna så där. Men i Guds kärlek var inte djup. Det var lika störst djup av kärlek till Johannes som det Judas. Så Jesus säger vi Judas, vinner, hvor er du kommet i? Han säger inte fortfarande. Nej. Ja, han var på en fortfarande. Och det var han som han förut ett lunches vid sin dag across. Ja. Alltså jag hade haft är så gripande att skåen och ja. Och så säger han det här. Men lojer han som kristen skal ikke skammast, men prøysa gode for dette navn. Altså, morgen, det er liksom flott det skjermen til høyla. Det er en hold som du leser ter til, og som du lever i, og som ankan du slipper ter ur hånden. Den ånden som er det god i åkken. Ja. Det er hun der. Så han tänkte ånden er i her, ja. Og så sier han enda til, og nå er vi kommet til enda av hans kapitlet. Tøyen er jo kommet, da dømeren skal begynne ved huset gods. Og begynner han ved åkken, hva er det til endetarra som er evangeliet gods avløyen. Og så sier han, ikke ut av djeva at en rettvis vil frelster, hvordan skal ta gengast inn i godløsa og synderen? Og at dette kryper med i nøkron som vi ikke kan få utan ur her, det som vi leser vi hos Anta, det blir livet gjort og i mer, nejena til tøymen. Som han sier om, hva vi endetar, som er evangelium Guds ord. Og vi ikke må inn og sende, så satt som til sinne kristser i havet, og det han sier i havet, det sørste versen, og i 4. Korinthbrev kapittel 2, at tid havet sinne kristser, sier han. Ja. Det sinne, ja, han får ånka glede av at han er rettvis i dag. Akkurat. Altså, det ligger nærke oi åkken, altså, det flyter ut, som oi Kristus er. Det han også sier om, konsekvenserna av syndene, det han også sier om. Dårdløkene vi han skulle dodja åkken til, og frelse åkken til i dårdene, det takket han som for gledene for la tålen og kross. Det er ikke vannærende. Og sitter nå i høyre så jeg har satt skott. Så sier han, jeg husker om han, som tålen er våre, syndere har sagt noe som jeg med. Så tid ikke vil ha trøyt og med det, sa han. Det er det eneste som ikke gjør kontroll. Så enter han kapitlet ved å si «Tøy skulle teg, som heter vilja Guds loje, jeg kommer alltid vilja Guds inn. Gjeva hinn trofasta skapar og saler skynar, og gjera det gau. Må si at atter øyna, og gjera det gau. Det er sjævlig hvis vi tar for å gjøre det ringa. Det er jo bare ikke motsatt. Det er satt en for at det er sørste. Tøy skulle teg. Altså, det er ikke at. Ja. Det er båsatt, ja. Det var åren, eisne. Ja. Er ikke ut av djeva at en rettvis vil frelster. Hvordan skal ta gengast inn og godleisa og syndere? Det er så ikke Peter for meg. Han lever ikke inn i myntene. Han minnes hvordan han var til Jesus kallet seg. Og hvordan han helst seg kunne dødja for Jesus, for fengels for han. Og så sier Jesus, skal du? Hesa natt for en, skal du trutja for evnok fra meg.
som om du ikke kjenner det, Peter. Också där till tar så han en gål. Han får ut och grät borsliga. Men vad hände ju här han får ut? Jesus hockte ju. Han hockte av Peter. Han hörde han. Och det fyllde han. Alltså det är Jesus som vi läser om här. Ska äppla vara frälst. Det som ber mig så här. Ja. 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 Ja, det kan vara frälst. Och så säger han, tog skål åt dig som heter vilja Guds loja. Hette han Lars. Tog skriver han, anten skriver att han är. Det är anten som ojon och säger till att han är Larsta. Djävulen och trofasta skapar upp salskinnar och ger det gå. Ja. Vad gör han nu? Gör han så kan Jesus nu? Nej. Tog att löve vär ojon. Ja, nettopp, ja. Ja. Djäva upp salskinnar. Ja. Djävulen upp sal. Ja. Det ta alltså ta hemma Jesus iver. Ja. Till löve. Ja, akkurat. Som Jesus gav oss. Ja, allihopa. Ja, och det är det enda som ber. Det är löve, det är det enda som som finns. Kolosserbrevet är också om det morgon och i 3 kapitel och det första versen. Här säger han att Kristus dör ju ena för synder. Rättvis och rättvis. Och det var för jag kunde löja och kunde gå. Jag var som testament akkurat här, men att jag kom tänkna av man nu Arne säger hit. Här säger han, ta Kristus löjvakar åpenberast. Också det till. Skulle vit åpenberas vi honom utord. Han tar sig inte om möjliga. Att han tar sig inte om att hvis du inte svojkor. Nej, du ska allt. Ja. Och jag ska allt. Det här det lik. Ja. Det är alltså och det är det som ger faktiskt alla månaderna. Tog att ett liv vi tar som. Ja. Det är inte bo och regler som vi annars öl ofta knyta till att ta som liva ett kristligt liv. Ja. Så det knytt till bo och regler och ger och det. Men det är ju så själv inte värst. Är det inte sprott ut från till eviga livet som är Jesus och oss. Ja. Och det gör så alla månader. Jag också är om att det här det kommer tankarna om man nu ta här i 4 Korinthierbrev 3. Ja. Här alltså jag lägga finna det här är 3 kapitlen där. Och här talar han om det här och jag behöver faktiskt tala av det som vi antaliga men bara som vi hålltlig som vi nu funkar Kristus ja. Och så spyr han så vi är här så säger han här att ett till nej Guds är given här vi är som vi så bitchmaster lagt grunderna och annar bitcher av henne. Ja. Men en och för sjutje till kvossa han bitcher av henne. Ja. Ära grund kan du ungen letja en henne og løgter til Jesus Kristus. Men nekar av hesa grund bytjer vi gudle, silvere, døyronsteinen, treje, hodje, holmen. Nu har han så nevnt målsetningene her. Ja. Men nekar av hesa grund bytjer vi gudle, silvere, døyronsteinen, og så målsetningen treje, hodje, holme, så skal komme suttjas hvordan versk ens kvars er. Ja. Dævren skal vise det, at han vil åpenbære i elte, og hvordan versk ens og kvars er skal elderen røyna. Hver versk jo ein hever bygd av grunden av standene skal han få løn, men hver versk ens kvars brent opp skal han misse henne, altså lønna. Sjálvur skal han tåra frelstor, men som tjøgnen eld. Ja. Og dette her kan virka ganske reende på åkken, men jeg har det akkurat øvet vi til at jeg husker, og som det er godt, at alt det som er sjølver bytje, nå er det 18 år frelst, og jeg var, det slipper ikke vimmer, inn i dårpene, så det har vi brent opp, og så stender bare det etter som kan brukes. Og jeg har ikke husker etter, jeg har sikkert nevnt det, jeg har ikke før,
at vi husker ofte, det blir ofte lagt fram som så at ta vi for å komme til himmels, så skal en filmer spilles av i Løyvetjåken, og så skal alt fram. Men det ikke så løsende. Det blir brent opp, og det blir mer som en filmer blir framleiter. Og filmer det som blir framleiter, det koster øyeligt, og det var øyelig riktig opptøk og gjør der. Men det er bare det beste som ligger etter. Resten klippt fra. Det er slett ikke vist. Og det er på samme måte her. Og det så spyrer meg selv at det så alt klippt fra, eller brent opp, og i munn og løyve. Noen filmer etter det. Det den gode spørningen som da. Varst du etter? Ja, det varst. Det var ikke rett. Han var etter, han kletrer, han kletrer, han brenner ikke. Nei. Han han som stender 18 silvergott og dyra steiner. Det bare hans verska. Ja. Og ja, det jo helt fantastisk. Så har vi ångte kjent at det ikke fyrer så løsning at man blir switcha vi først fra filmsframleggelen til gjøre fra klipp. Alltså kicksound scenen och kvar allt skulle vara så allvarligt och så händer ett eller annat och allt bräster ur gröna. Jag vet inte om det är så kvalitet i himlen, men det bara sagt det känt. Det sen så gossar det i Israelsfart för lifetime från Babel. Och medan det var i fängskap så det här som det var utlägg till man synja sånt Sions för jag. Det salmerna. Harspenar hängt det jag tror in det kunde inte synja och spela och dansa och sånt där gjort. Och hur så kommer vi synja sånt Sions i främmande landet så att alltså det kunde inte. Nej. Men så ständer i salmen hattarna att det här en lite fängande Heimer Sion. Heimer Babel. Ta fyllte smor och över latre. Så tar man väl en handla rätt. Ta var i himlen, ja. Ta fyllte smor och över latre. Akkurat. Att jag också om att jag kom till med det där i samband med så löten här tjockon till Rombrau kapitel 8. Ja, nettopp. Och här som han säger här i vers 31. Hva skulle vi nå sige om hetta? God vi okkom? Hvor kan ta vera og imot okkom? Ja. Han som sparte ikke sin egna son, men gav han fyri okkom ødel. Ja. Hvordan skal han kunne anna enn djeva okkom alt vi honom? Og så spyr han her, hvor skal bera klave mot hinn utvalde gods? God han rettvisgjør. Hvor han fordømmer? Kristus han som deier ja, ta og i meir som risen opp, som vi høyre håndgods, og som eisene bier fyri okkom. Hvor skal skilje okkom fra kærleika Kristus trångt, engest, ætsøkn, hungur, nætjenleitje, vante, etla svør, som skriver for tøyna skuld vera vid dripen atlandagen vid rokna som skor seier. Nei, og i ötlun heson meir enn sikra vi honom og i elska jokkom. Tu viser ui, sier Paulus, at kvarskje deg eller loiv, kvarskje enklar eller herradømme, kvarskje det som nu eller det som koma skal, eller makter, kvarskje hua, hitt djupa, eller neka anna og skapt skal få skilt okkom fra kærlega gods, og i Kristi Jesus, Herre okkara. Ja. Det helt annet, Paul. Det altså, og det er trygg vi har bruk for fra til løte vi kommer å kjenne Jesus og kommer å kjenne han i okkara hjärsta, i okkara innere mennesker, at vi sett okkara alle til han, har vi be han om å være herre og frelser okkara. Det at vi alle tøyene vil opplyst om hvordan går han hvordan godt han gjør for okken, og hvordan godt han vil gjøre for okken. Han opplysningen, tar vi får vite, i motsetning til hvordan vi ofte kan skal føle. Vi kan føle okken down, og vi kan føle okken åtilstrettelig, og vi kan føle okken bare et og annet. Men tar vi får vite, for at han har gjort for okken. Ta skiljer vi til at han virkelig kletteren som vi stanter av, og som vi trygg av. Og i tog tryggleggen, og i tog kunnskapen, og i tog vitene,
så stujar vi tryggare fram från enaste det. Och det är Guds atlan vi och Ja. Så han på tammaten släpper han att uttrycka sig självan och jag någon. Ända och jag kan verkligen. Ja, jag också om att det är vi har någon som är tappt, släge, men det tror han så. Alltså vi var då fortfarande. Ja. Tog att vi alltså vi synta och inte upplevt att vi synta. Nej. Alltså vi var då att Adam och Eva var olika. Ja. Den första människan. Och synten, tandsynten, det är olika till trångt ju jökna till att människor till att synta. Så först vill jag höra det han säga att du är inte deilig synt, tog at du över så att säga synta det tillta. Nej, nettopp. Alltså nej. Så jag minns gott jag hörde det här. Det tog jag att tog in föräldrar Adam och Eva. Tejlat upp för det tog som fink och hämta tillstånden. Eller verkligen att just en verklig öll. Ja. Så Ja. alltså och taj han så tappte alltså taj han har Golgata tog valde från honom som häver välte dejans till djävulen. Och taj han om sonen tog George allt taj fri som har rasta för dejan var det tralt han att ha lust så innan. Så miste han tätje alltså. Och han visste det att han är mista. Och i allt tog han omättlig ojen. Jag blinde hoxan den där människan. Så det är inte så att jag för evangeliet. Ja, Alltså, nettopp. det han. Ja. Ja. Men så att till hit att ta och vet så är det röst upp från dig och dem och för alla tog som höjer till värskalsen så alltså det är honaliga läser i glas fram. Ja. Så är en skapningur verkligen här vid åter oj säger lärskriften åtsikvand. Ja. Och lysningen av egen lagan och tjej som skapning. Alltså det är uppträst över att Herren ska kunna säga att. Men det tog han var ju för att han talar om tar han själv vi så inom kärleka och att sina dikton flyter in och i ända skapningen. Och ända säger det att hända vånen att vi det är som skapning och inte skammar tog kärlek skulle se ut att det görs några vi har det antal som giver något mer. Ja. Hatt det allt den standard. Att är så välsign och störst och efter det att få vita det och så kan man kanske också så att vi ska lära det. Ja. Men för är lärmästaren. Det är det som samma talsmär som är livande hela i anden som bor i oss och som vi verkligen att känna hur han kommer och lite också upp och gör några tankar som vi alltså faktiskt inte visste var till egentligen. Och talar in på görstrockar och in i situationer till oss. Han kunde vi lyda allt. Men det är märkligt att i akkurat naturliga människan, alltså är sig för mig, det nu är kommit här till som är och jag upplever detta som är bara gott om spela med fyra. Och han har spart med fyra i näck var. Alltså jag undrar sig hur så väl är sloppen. Ja? Ja. Men det nu kommer alltså så följer det att mot naturliga människor hade vi tajmon som säger att om det är akkurat som taj och manar miglat aldrig han tar sig ofta tid. Säger sig åren han satt och en bilverkstad han satt ner i grövna och han arbetade på att den gamla auton som han åtte och allt kände menar i auton och så sitter han här och arbetar på att hämta auto och tog att han som åtte verkstaden han brukte menar till att viktla dynamiker han tog allt som hin i stått och han fick det ricka som någon annan fick ricka
Så sitter han här och arbetar på allt det. Och så kommer hästen här. Hästen här öjaren av världstan. Och en vidare vid honom. Och tar i han så kommer in och ser bilen som menar och helt inte näkar in här. Så får han se och menar något ting. Och det var inte testbli. Som man säger om han. Och menar sitter här pura kurror och lustar och tar gänka här. Och han ser fötterna av honom. och så tar han var liver och säger allt det här. Så säger här menar att det är bara god om att han inte måste färra ut om dittnar för den. Han som åtta värsta i säger honom hur han sa upp han med. Ja, det är det som han bor i. Och han bänker för att han förut han är med roren, ja. Och så han täcker och jag hångtar och så vänder han sig till den mannen och säger igen. Och han sa i andra till honom menar, vet du. Ja, tog han sig och menar vad du vill. Men alltså med färd istla bra ut också. Och så säger han honom. Hur så går menar har ju varit för ett hej och för detta värsta hej. Och för att göra det som ingen annan kom. Och så kan han helt är honom som en människa. Och han visste inte om allt detta som hinner i sig. Och menar säger det här. Att han nästan lötna jag satt här, sier han, i grövene. Og det som minnestid, jeg ble så glævor, nå nevnte du at later og glede. At nesten løtene fann meg i kursen som meg selv. Jeg visste ikke hvordan det kom. Om jeg fløy, eller runde, eller gynnsje. Altså, dette var akkurat som jeg sveva i noen så gavon, som jeg omgant jeg opplevde før. Men så sier han om det som jeg har sagt, han klarar omkring att säga mig så antan som är väl jag vet. Alltså, jag men också har haft samband vi detta här. Ja. Naturliga människor. Ja, akkurat. Ja. Alltså Jesus döjde därifrån. Ja, ja. Han bötte inte på det. Kan ta livet inte. Alltså, i Guds så själv. Det är i sig. Det är färre, det gamla är färre. Och det gamla var det nytt. Och allt det där från gode som vi samtidigt med sig själva. Samtök med sig själv. Och jag och tjänar så satt där in. Och vi är att ta center på där Kristus. Som det var god och använt vi också. Och vi bygger där Kristus. Vi satt vi god. Vi satt vi han. Som inte kände till sin. Alltså god gör till sin för oss. Jag går inte häsna på upp man. Jo. Halt en standard också. Det kan inte vara bättre. Det är inte alltså det är inte av och. Han hever fattakna nutt til å være de som vi der. Ja. Og her som likam, som ikke er sintet, men pura neutralt. Men det kan sannelig misbrukas til sint, for det er om antegodsbord og jok. Ja. Det kan det. Det er bare en veriløg. Men god kan. Ja. Det finnes det nutt likam igjen som man omtaler i Rombrand kapitel 8. Nettopp. Og Arna der som jeg leser. Ja. Nettopp. Men kan det en kjemre resten? Ja, men alltså allt händer fylltjant. Ja. Och vi har att som Peter säger att vi är av kvarjon om lyft i Herrans. Att vi är av tog som av lyft någon. Ja, att vi är av lyft någon. Allt är vår värld som det är, säger han här. Men så säger han han bojar, alltså. Han är tål god. För han vill omka sin till dig. Han vill att skulle vänta vid liv. Och jag minns då i Sveriges, vi var en tur i Sveriges, jag var samma Karl Johansen. Sveriges, han plattade färdas en stannar runt i norra Sveriges. Och i något andra ångte vi ta av fjärsen. Så var det vi någon kort. Och ta var en här som att hon har Dolly Asplund och en samkom här och en lilla bygd till Sveriges. Och hon var så hotig av Kristus ända ner. Och så vittnar jag om möten och ta sig och nätbett till här.
så gott det är att han inte än var kommen. Hur gott det är att han hur han säger här i Petrusbrevet Ja, nettopp. sant för. Ja, sant för, ja. Ja. Alltså god är inte sant för lyft. Akkurat. Ta som jag hade det var sant för. Där han är Länk med att göra. längt med att göra för det. Tyckara skuld. Och så ser allt allig. För mina skuld. Jag har så länge som jag ber för. Det skulle inte fortällas. Alltså att han varje sjävnen av evangeliet. Hon säger, förvinskilt. Och så de tar ju ner rätt. Så han vill inte. Att det som är också om det som är dväljevis skulle fortällas. Man kommer till omvendt på det. Stämte inte på en sådant. Ja, jeg kan si, Herren er ikke sent for vi lyften, og tar som vi halter det å være sent for. Ja. Nei, han er lengmåger for tikkere skuld, Ja. så han vil ikke at nærker skal fortapes, men at alt skulle komme til omvending. Ja, akkurat det här. Ja. Jag ser purast överhuvud att det kom. Och han lojtel och hon var så given herran. Hon uttryckte det och i alla sin likhamn. Av Kristus blev ju igen. Ja. Vi åren och i andan och ut. Akkurat. Akkurat det. Ja. Ja. Ja, tack för det. Ja, vi får takke for hesfer. Det var så hjertemål hese her feriene. Og jeg hadde for at hese for å be Paul om å leie åkne bøn. Jag går färg, vet är bakt för det här. Och tack och prisa till för att du gör och nätta höve. Inte bara att människor höjer och är rött. Men att kunna söka och vara i en sändning. Här toerst. Hövspersonen. Ja, jag var inte som året däckare. Jag säger att du var hövspersonen. Du var ju allt. Det var oj och vi drar åt vid det. Och vi skulle alltid vara den här är tryck. Och så tar vi flytta och tog kallar och hem och i skolan och tog som inte äger sig och som inte äger över harst och som inte uppkommer i hjärtan näkars människa. Det är så godger tajmot röjar som älskar han. Och akkon säger skriften över till åpenbörad av andra tog in andra rannsakar ju allt. Och det är dukter gods. Och tack för att vi kunde sitta i här som dukten är att ta in om. Inte fått verskon och jakon och välja vid det. Och låta det hålla fram av verskon och jakon. Till säckning för människor, till dård och ära och fyra. Då är det bara namn. Och ösnet de som här tackar upp och som här vi hessa sändningarna gå och färg i himlen sikna systrarna som är vid jakon. Och segna man henne och att de föräldrar henne och de som arbetar i Jesu vers. Vi lägger det till in och hånd. I Jesu namn. Amen. Amen. Det her sendingen sammen vi Times Hendrik som vi alle kjører. Det her vil jeg finne av YouTube-kanalen til Iktus. Takk for Jesper.